Goddagens, Niklas är här. Jag vill passa på att önska alla en riktigt trevlig midsommar och vad det gäller Minecraft så blir det ju inget avsnitt idag då naturligtvis, utan det kommer ett en och en halv timmes avsnitt imorgon faktiskt på midsommarafton, och det kommer redan klockan 9 på morgonen. Sedan så eftersom det är midsommar så kommer det nu dröja några dagar innan det kommer nästa avsnitt, och förmodligen så blir det så att jag kommer att köra livestream och lägga upp. Och, men filmerna kom upp klockan 9 nu istället för klockan 2 som det har varit den senaste tiden. För nu har väl alla sommarlov och lediga och sådär. Så att då är det väl bäst, passar väl bättre att titta på Minecraft på morgonen, tror jag. Men ha det bra, ha en riktigt skön midsommar. Hej då!